Hejsan allesammans, det är jag som är Emil Beer och det här är min dag. Det är så jävla illamående och snurrar. Här är då min väldigt inspirerande frukost. Ibland så brukar jag unna mig ett glas juice eller någonting mer, men inte idag. Inte idag. Jag kommer inte hinna med mitt tåg. Ni vet känslan när det känns som man har glömt någonting men aldrig kan komma på vad det är man har glömt. Och man ändå känner att man verkligen måste ha den här saken som man inte alls kan komma ihåg vad det är. Den känslan har jag konstant. Här är jag på väg till jobbet, men eftersom jag är en väldigt obekväm människa som inte gillar när folk tittar på mig, så valde jag att spela in ljudet i efterhand. Jag tänkte dock på en hel del saker som jag kunde berätta. Och här till exempel ser jag väldigt ledsen ut och tänkte säkert berätta någonting väldigt sorgligt om min barndom så ni skulle kunna få lära känna mig väldigt, väldigt bra. Men jag har glömt bort vad det var, så ni får det här istället. Tack för mig. Ja, nu har jag lyckats ta mig hela vägen till kontoret som vi sitter och jobbar från. Och som vanligt så är inte Joel här och inte Victor heller. Vad gör du för något? Jag filmar min dag. Ja, men det är underbart. Ja, vem har vi inte här om inte Joel? Försenad som vanligt. Vi har flextid mellan 9 och halv 10. Vadå flextid? Det här är Victor, han jobbar på Splay. Vi är jättebra vänner. Joel, vad ska vi göra idag? Idag ska vi först sitta och försöka få klart sketchen. Den kommer den förhoppningsvis är den redan släppt när den här videon kommer ut. Ja, fast det är inte säkert. Nej. Sen så ska vi på ett möte, ett hemligt möte. Allting är mystiskt i våra liv. Det känns som det i alla fall. Eller så vill vi bara att det ska verka som det. Så att ni ska tycka att våra liv verkar mer exalterande än vad de faktiskt är. Ja. Här inne så har jag räknat ut att det finns 15 ton guld. Men du, vänta, nu är vi ju på plan 2 igen. Vi var vid plan 6. Oj, nu är det mycket folk här. Vi försöker här åka hiss. Vi har 2 gånger åkt i fel våning nu. Så om ni tror att man behöver vara smart för att ha en framgångsrik YouTube-kanal så... Nej. Nej, okej. Det var sofamörkis idag. Man såg den ju inte ens. Jag såg några som skrev på Facebook att de... solförmörken var så cool. Och jag vet att de bor här i Stockholm. Och då är det ju en lögn, för det var ju bara moln. Det fanns ju ingenting att se. Det är bara sånt här som händer på Splay-kontoret lite då och då. Vi är bara så jävla galna här alltså. Ja, det är bara sånt som händer. Ja, ni hörde honom. Där är han. Där är Rune. Emil. Jag läser ett sms nu, det är därför jag är så nära. Ja, nu ska jag fånga detta historiska ögonblick. Det är nämligen så att Joel Adolfsson här ska spela in sin första vlogg. Det känns lite spänt. Det här är stunden. Det kommer inte bli så bra vloggar. Vårt nya klipp har renderat. Hämta Theo. Joel sa att jag ska hämta dig. Här är mina 2 skapare. En av dem är väldigt anonym. Och en av dem är mindre anonym. Här är jag och Jesper. Vi brukar göra musik tillsammans. Vem är det som har bestämt det här att ni ska filma? Det var min idé. Det var din idé. Du känner att du har levererat hittills. Nej, exakt. Det är därför jag måste göra det här nu. Då var typ min dag slut. Det känns inte som det har hänt så jättemycket under den dagen. Mitt liv är inte mer intressant än så här. Det kanske är en dag om året. Det är det mer intressant än så här. Godnatt allesammans. Då sitter vi på Roslagsbanan. Det är så jag tar mig till jobbet varje dag. Riktig håll. Oh.